Vi kommer fram till den punkten på kvällen där jag måste stå och prata här jättelänge för att de ska byta om. Det är lite pinsamt. Men Linus, ni har ju en låt som heter Babel. Vad betyder det? Ja, det jag vet är att det har något med Bibeln att göra, så det ska typ vara någon form av biblist. Ja, alltså, vad heter det? Nej, ni fattar vad jag menar. Det har, alltså, budskap, så heter det. Ja, just det. Så är det. Ja. Det var en bra förklaring, eller hur? Jo, det hände en jätterolig grej igår när Samuel skulle repa. Han förstörde ståbasen, eller den här, sån här kontrabas, ni vet, sån här stor fiol typ. Så han får spela på en vanlig bas ikväll. Vad har du att säga till ditt försvar, Samuel? Dålig konstruktion. Ja. Ja, kanske det. Ja, hur mår du? Jag mår bra, det är lite stressigt, men annars är det fint. Mm, du fick på dig alla kläderna. Härligt. Så, oj, det här gick snabbt idag. Eller i kväll. Ja, är alla på plats nu? Ja. Då kommer Babel av Mumford and the Sons och ska framföras av Linus, Hannes, Rebecca, Josefin, Elias och Samuel! Choice, and I know perhaps my